våld är när någon gör dig illa. Det kan handla om att någon slår eller tar i dig hårt, säger kränkande och nedsättande saker, eller att din förälder hotar med att överge dig. Våld kan också handla om att någon tar på dig på ett sätt som känns obehagligt, hotar med våld eller slår på eller förstör saker för att skrämmas. Om du ser någon annan i din familj bli slagen så räknas det också som våld mot dig. Oavsett vad du har gjort eller sagt så får ingen göra dig illa. Det är du som bestämmer över din kropp, dina känslor och dina tankar. Alla former av våld mot barn är olagliga och alla barn har samma rätt att slippa våld. Trots att våld är förbjudet vet vi att många barn har föräldrar eller andra vuxna som gör dem illa. Som utsatt för våld kan du känna dig ensam i dina tankar och känslor. Det kan kännas som att du måste hålla våldet hemligt. Om den som utsätter dig för våld är någon som du älskar kan det kännas extra svårt att berätta för någon annan. Att få hjälp mot våld är livsviktigt. Ingen mår bra av att bli slagen. Vuxna som arbetar med barn är utbildade i att veta hur de ska hjälpa dig som är utsatt. Ibland är det svårt att se och förstå att det du utsätts för handlar om våld. Det är viktigt att du vågar berätta så att du kan få hjälp.